Johan Niklasen. Han en nydelig gammal människor, 3 år, ettla gomtor, ser nok så ettla, men annars väl 4. Hur ser har du arbetat i heimarøkne fyr? Nei, jeg var alle som fisk, men jeg kommer fra skolen på sommertid. Ja, visst är dåligt. Nå, men vi får bara in. Nå, ta pleier annars av det Elsa som vi så brukar nu något, men hon är sjuk i det, så tar man bara med så som det är. Nå, Kai Johan, god dagen. God dagen. Hvordan har vi da i dag? Jo, takk, jeg har det godt. Ja, nu vi teiler 2 som kommer å vite til i dag. Dette Birsta. Hun nutt. Ja, det Kai Johan. Birsta i det. God dagen. God dagen. Ja, nå. Hvordan Kai Johan? Nekka svenker er studerer her. Vi får finne det også. Nå! Ta og vi gjør at eta, så det døvraboksen her, og til nottraboksen her, og det stendte skriva av hvert kvart. Og da, ja. Så tappar vi på skalorna her. Sådana här. In och i mikroovnen. Starsar vi här. Yes! Och så det här med sinnen. Och det torsdagar där och middagslöjte. Han ska ha häkta. Han går då här. Ja. Och så ska man dricka röjtjeligt av allt. Ja, det annars tøtningar mycket att dricka nog av vattnet. Annars blir man dehydrerad. Kom igen. Yes. Så. Ja. Och här. Och det kan vara rätt att dricka bärst vatten. Så då tar bara så saften det här och blandar på så glöjer det bättre nyer. Ja. Glöj inte med sinne. Ja. Sinne. Så, Kai Johan. Nu ska du få det. Det är lite straff. Varsågod. Takk for det. Oj, jag har nog inte slagit saft på bättre. Hygge, Gaua, du skriva upp till ett ärfterapeutskap, men nu tar vi det med. Ta och du vinter och klud, så görs du svår. Brukar handlingar, och inte så som du gör. Du gör det så ser du. Det här gånger inte ska göra det så. Så, det bara saft. Det är så det. Tusen takk for det. Og du har akkurat börjat. Ja, jag akkurat börjat. Det var det första som är nytt, va? Ja. Det är inte svängkröll, kan väl? Det är kanske inte så svängkröll. Jeg vet ikke, jeg har ikke. Det är bötnene och alla bötnene, inte alls. Ja. Jeg tror bøtt, 2 siner og en døtter. Ja. Så er jeg skjei appa bøtten og en lengappa sånn. Han bor i Danmark. Han et halvt år gammel. Men han kommer hjem i sommer. Jag förstått det, va? Ja. Räkna. Jo. Ja, just det. Jo, han er det. Ja. Alltså, nu är det så rejält som det är. Rejält? Vad är han? Jo, det er det. Han er han yngste. Kjenner du han? Rejält?
Han kände sig och säger att han har faktiskt inte så här i skolan. Så. Ja. Ja, han är ju vårrasar som lärare. Han är så väl och donalig och så. Så att du ska ta kanske han var sträva sig att donalig väl för underför. Minns sig och att vi skulle börja utspel. En här han var en stor där donalig där. Bästa! Vad så lycka kom här? Ja. Hekka. Ja. Ha, och du ska ta skoj till att skilja truvskiparna. Sars du, vi fära in av skiparna och så hittar vi efter brukaren. Ja, brukaren i centrum som vi ser. Människa i centrum. Ja, hämta skiparna i centrum att inte blir det klart. Aha, men det är så upprattat som brukar. Ha! Det är faktiskt. Jag var skatt till läget. Det är 2 tekor och karren till en vask. Och så ringer jag till halt och fight arm. Ja, vad det är till er. Tog jag kastar lycka för energipanna och ser vad för aktiviteter skulle avbröjas. Tja, Kaj Johan Niklasen, brukare nummer 4893. Password är utgånget. Jag hickar tåsar i symen för han är locka sig in så kan jag switcha av skiparna här. Han ska tandläkare. Jag hickar tåsar vi Elvo och för Elvo att locka sig in så kan jag switcha skiparna till henne och hon är självvalde sjuk. Jag hickar varska nej, alltså helt ställt är inte skriva näkla ställen, men är ärmenest att Karl Johan skulle ju bä och jar, men han kan inte ha ju bä och jar, det var flakt där. Så är vart som man ska ju bä och där. Men var ska jag klicka mycket? Vi finner tältoj till ja, farväl. Ja, okej, bye. Bästa! Nu hoppas du var förskräckt. Alltså. Men var ska jag tycka er? Nu gör vi till att vi förra bara allt man och ett nio ska avbröja sig där. Jag Karl Johan Niklasen och så får vi satt ni in av mörkt kontor här vid förra dagskrona in. Ja, det är här vi får göra. Okej. Men du? Ja. Alltså, vi ska spela handlar nu, va? Spilla. Ja, spela. Han? Ja. Det har vi så väl. Spilla han? Det här är gott hoskap. Du ser näka. Ja, det är det. Karl Johan, Ha? varst du bär i dag? Varst du i bär i dag? Nej. Vill du släppa bär? Ja. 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 Yeah.
Nej, alltså det här som är det här att jag har sagt arbeid som jag pappa. Du har det startspunkt sammen, vi har haft det og sørste vek, og så her blir ikke ordentlig til som er å slippe inn matra. Nå er det at jeg kan vinne med, og jeg vet at det er fantastiske møtelag. Jeg vet ikke hva det er, altså, jeg vet ikke hva det skal gjøre. Jeg spør ikke til å gå hjemme, omsøkene, og det sitter det Mamma! Jag passar i morgon. Så säger du bara mycket konstnärer i Badmagar. Så jag ska komma och man viss. Hanta Jerry. Men ja, så var vi Ekvall och vi Christian. Här ska jag passar. Och det blir så stort. Är du samman med mycket konstnärer? Nej! Vilket det konstnärer? Ja, orkar få in. Är det du större eller flottar? Jo, orkar få in. Jag och mamma vill ha ett kämpar i sms. Ja. Katrin! Är du från det här konstnärer? Nej. Ja, så mamma tror Pappa är han som är 20 år och mamma är simpelthen så bekymrad. Du är att det skulle hålla trusor och föräga där. Ja. Mamma! Yes. Jag skulle efter. Mamma får köra till något så lunch. En 100 dagar. 100 dagar? 100 dagar? Jo, jag fyller 100 dagar! 100 dagar! 100 dagar! Ja, jag kan komma till. Mamma tog in sjuk. Och pappa tog in. Pappa är 20 år och mamma Nick! Nej, jag fick kona! Hade jag ju sagt komma? Hade jag detta? Det var jäkla. Så vi kom till mamma tog en 20. Pappa tog en körde här. Mamma! Yes. Mamma! Yes. Mamma! Yes. Olla! Mamma! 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 Le jour où tu m'as rencontré, j'étais un jour triste à mourir, et je traînais dans mes pensées un chagrin à n'en plus finir. Mais il a suffi que tu viennes pour que j'oublie toutes mes peines. C'est merveilleux quand on est pour les deux, le bonheur nous surveille. C'est merveilleux quand on est amoureux, les beaux jours se réveillent.
hitarøkter og letta på lakser. Marinera vår i leim og ingefær. I grønne jomfruhummer og torska på Karl Johansson fra Provence. At vi bøker epler vi norsk og økologisk og geitost. Så en piparrot og citrussaus. Salater, blanker, oster og shantavarje. Vin. Ett kraftigt kryddesnäpp. Görsta vit, svinfärd, junior, bajang. Men det så godt det da. Ja, men to, sval og skrek jeg synes at etter. Jo, takk så nice. Og takk for inngjørelsen, ja. Ja, hva skal jeg si? Gammel vennskap ruster ikke. Skål. Jo, det var alltid skrek jeg skulle ha til etter, og så har jeg en første jobber skal jeg gjøre stå. Og jeg ikke var rett hånden til. Det er en tutjar og kjør. Ja, minst. Det er faktisk å være en tall. Jeg var da jeg var tall og kvart, du kom være til bildet for å bytte. Da var så vidt. Det er virkelig sånn det var siden. Ja. Ja, tog en flyger. Du prøver å være for det. Men du, det er først opp for det. Hva er det så besværlig å lukke på, ha? Nå snakker vi nesten stil, da. Ja. Jeg var ikke som at tidskjøtt der, skøyen, og nå fikk jeg så endelig tidskjøtt sammen. Du var først, da? Ja. Jeg er først oppe i jævn og middelbildet. Ja. Ja, du da var. Det er så visst for jeg jobber også, Du får alle grunnsyn her, ja? Og høvende. Stort sett litt fall, pøsene. Ja. Det er så galt. Og med at du ikke minst. Men det er bare først laks, du. Ja, det er det. Men, det er lengt fra Noma, til Lasse. Ja, om man tenker betraktning av mat og vinnkvalitet og innretting og service, ja, så har man føringer lett etter om alt. Ja, men det har jo tenkt seg om nok snakket sammen med sønnasen i alt. Så du er jo mamma? Ja. Flere. Men, jeg leser 4 om et medstav i Barcelona. Jeg vil ikke heite som heimsens beste. Og så? Og jeg er ferdig nemlig til Barcelona her i februar måned. Sammen med en skeie, så ja, da slipper så røyna til. Ja, Barcelona. Det er jo farlig å bo i. Det er jo familie. Ja, det har kjørt et eller annet å gjøre vel av arbeid, men la meg si at jeg er trøtt av sånne vinterlige europeiske vinen. Vi må ut og oppleve oss snort, globalisere oss. Jo, så er det. Nei, jeg og familien vidfærer til Reykjavik. 6 stjerne hotell, midt i byen. Ja. Reykjavik, ja. Det var så annerledes. Og så er det ikke vært det. Nei, det er lykke mye.
Pengarna är inte att säga. Man ska bygga väl och komma ut ur färdast. Discount Hotel, Nixon, Bixen. Ursland, det är mjökan. Ja. Smakka mätre. Tack. Bra. Tack för det. Kerspa? Ja, tack för det. Jag tackar till med mig. Hur fan kommer före mig att lära det? Sky och skola med här och där och så kommer det inte finna det av halvvägen när vujflöskor. Så det är ju som här till vujflöskan. Ja, det är sådana här detaljer som ger allt för upplevelse. Håll här, så jag säger. Fingrarna om boken av vujflöskan. Man teker under bötten så. Och han var så ung och så helvete och så elegant. Och snära flöskorna halva för den med och stöjt upp. Sådan ja. Och så skulle flöskan så skulle droppa inte detta ner på. Nej. Ja, kolla. Och nu så ung. Om man bara lära. Och så hade du talat franskt. Holland, säger jag. Ja, det är märkligt. Inte så att det är så sen fransk, men son och mun. Son och mun. Han fick 13 i svanskål. Ja, han är fantastisk. Det är hon kvar så donad. Och dötteren, hon är blivit bojen till Salzburg att spela violin. Ja. Hon vann en kapping här först. Så. Hon är fantastiska musikalster. Och så kvärt instrument på varje hånd så köjer det bara. Ja. Det är så i Salzburg. Det är en tapping eller? Ja. Det är något som heter European Youth Music Festival. Ja, men han visste inte mer. Här är sån där Donald West. Hans klassa. Jag ser Blackman-typerna. Det är inte en kvar som släpper på boj, vet du. Men då, checkar vi vad man gör. Ja, det gick så inte så väl. Här kom det tror jag och ja, det var inte svarta stånden. Ja, det var så gott det. Man tror ska då ska jag sitta bättre. Ja, från Weiss. Men där har Nej. Om man ska klara sig för folket så nöjs man med de andra. Så där är det bara. Så nu han är spalt i FCK nu ett år, ja. Han blev björn stark som vänjare till Stuttgart, men han tackar nej. Han blir jurist här till sommar, så man kan ju inte vara alla stannar sen. Ja, det så nu han är väl jurist nu i sommar. Han långt för just där med utrikesministeriet i Köpenhamn. Ja, inte. Han har så här skriva en PhD. Vi har haft Tack för han är läst Knesset. ja, han är ju starkast i Norrland. Räck för då diplomati i Knesset. Ja, han starkast i Nato. Räck för! Han är i Knesset! Räck för då och låt i Knesset! Du donar med visst jag blir. Skulle vi nå? Det är I think everything was working there, the acting and the staging and all of that. So the contrast between the ultra professional and the new woman who is obviously a young more
humane Amateur. amateur, yeah. Yeah. Obvious message here is that amateurs are better. You knew that. I also felt so bad for Hilmar. He was, you know, he really, I mean, there is a social criticism underlying there. Oh, yeah. You know, A lot. elderly care and, you know, Hilmar it just broke my heart to see how, you know, how small and rumpled he was underneath all this care. And it was just, and then the nice one sort of, you know, came in. But everything worked. I thought it was also hilarious that the theatre that actually is in this play uses one radio, and the ones that came from the Faroe Islands, they had the biggest sets. And that set actually, and the colours and the contrast with the uniforms and everything, it really worked to sort of underline, you know, the aliens coming into this. And so it supported, I thought, very well that they were, you know, in costumes and they were sort of, you know, hospital green, as opposed to the whole more homey environment. So, really cool. Really cool little story that really sucked you in. Yeah. Now is that fair? I found it. Vodka. Yeah. Done piece, I think. And another elaborated set. It was, you know, a big part. Yeah, I sort of wonder, was it improvised at, you know, the things that he kept doing and the discussions that kept getting, was it improvised at some stage, or did you sort of? To some level, yes. Yeah, a little bit. A little bit, yeah. Yeah, but it was just, yeah, it really spoke to me as a mother. He hasn't had that a lot, and also this because he keeps interrupting them, and he's also interrupting, you know, us. You know, this guy, he just managed to be so annoying. Also by being loud. Much louder than necessary, and you sort of, you know, you saw her trying to be all nice to the kids, and it was absolute terror. Yes, but the thing is that for me, at the beginning, I had sympathy with the kid. Yeah. But then I'm totally lost it. And there was an escalation in that was very fun, because he was kind of nice, yes, you know, good little grown man playing a kid. And then he just went ballistic and became louder and louder. And God, yeah, so I thought that really worked very well. Only thing I kind of missed was that if the discussion could have been a little more interesting, so that we actually wanted to, you know, if she would have been telling a story of something, you know, other than, you know, her dad being sick or her mother. Yeah, getting it wrong, which is very funny. But it was sort of, you know, it would have been more interrupting if the story was actually something that you would be on the edge of your seat about, and then we never get to know. That sort of would have been more disappointing, but excellent stuff. Oh, but then again, because I don't understand Faroese, I was also trying to understand, and I understand a little bit. But, you know, so I was always concentrating on what they were saying, so he was really interested. Yeah. I was only on my seat. So, double-layered interruption, yeah. So? Yeah. As to you start. Me start. Okay. Yeah, the Cox Kicks. What does that mean? Cox is a restaurant. Oh, okay. Kicks is to make something wrong.
to do something wrong. Oh, okay. If something goes wrong. Oh, all right. Very wrong. Sure. Yes, I like the flow of that piece. It was very smooth and I think it was very clear. I was so curious about the guy who sat there silently. He almost stole the show because I thought, wow, what's going on in his life? He was waiting for somebody who never did. Yeah. And actually, well, that's another story. But and the dialogue between the two guys at the table was very, it was funny. It was very, it had a lot of tension, of course, like you saw, Never has food been described more sensually. Oh. It was, and the guy that was, you just annoy people. That was your role, with his big stories about staying in a 6-star hotel, put it past into that. And there was this, and the way he was criticizing how she had the bottle, and this completely showy guy, and the other one was obviously getting a bit tired of him. And then it sort of didn't end. It just ended with this guy joking. Yeah. But the great idea about him taking his own pot. Yes. I love and another brilliant set, of course. and actual food. There's always something when you have people actually eating food on stage. Somehow it adds some texture, I think. And that way she kept bringing more stuff and very present. The waitress, it was just I really liked it. And as a situation, I really think it's rewarding sometimes that there is actually not there is a situation, but there isn't really a development. There isn't there isn't actually a story. There isn't actually nothing going on. Endless. Yeah. My English is obviously almost forward. It's good that we're almost through. I really liked it and the image, the picture was beautiful. I would have wanted to eat there, actually, regardless of how she holds it then. Okay. And last but not least, there is one more thing that we were going to talk about. And that's the 15 short plays we saw in between. Performed by Edna's friend Cessa, who had to go. It was really, amazing how she just transformed herself into Edna on stage. Yes, Cessa, go. And and this was, this was a pretty complete play going on there. It had, dramatic narrative and, rise and fall and everything. And just, the imagination. What were you on? Go to sleep. Yeah, well, it was very impressive, and it was what was surprising to me, because I like Cessa very much. I saw her first time this summer. She likes capture. Yeah. It was what I found very impressive was that you actually kept you told the story through the whole
point, whatever. So, kudos to you. Tell Sessa. Yeah, I will tell Sessa. She said hi. She might visit tonight. Yeah. That's We actually do love her. Sika. I just can't keep my mouth shut. I love the way that she came in a suitcase. I would have loved it if she would have just crawled back into the suitcase. I was actually waiting for that. I really wanted to, and Clement was there where I was, sitting on the living room floor trying to sit myself into the suitcase with no success at all. Damn it! He could have just come and closed it for you and taken you out. Perhaps, yeah.